hur mycket pengar är kopplade till det där kortet? Nej, jag tror någon gräns på 20-40, jag vet inte. Alltså, är du rik? Ja, jag är rik av erfarenhet och kärlek. Och, nej, men rik, usch, jag vet. Jag, ärligt talat, jag måste ringa till min revisor och fråga om jag är rik i så fall. Ja, gör det då. Ja, ring revisor och fråga om jag är rik. Jag känner mig bara så där du grå. Du ser lite enkel ut faktiskt. Får jag flytta dina kläder? Får jag sitta här bredvid dig? Det är Lars-Åkes kläder. Ja, där åkte fillingarna. Är du Lars-Åke eller är du Babsan nu? Du kom precis och missade när jag satt på håret och då är det Babsan. Anställd och hålla på att tjäna pengar till någon annan, det är ju vidrigt. Nej, det ska man inte göra. Skulle aldrig vilja jobba för någon som drar in massa pengar och så ska jag slita. Nej, jag vill jobba för mig själv. Det när jag valde att sluta på tryckeriet och säga nu ska jag åka ner till Stockholm och jobba 2 kvällar i veckan. Det var en på en gayklubb och en var på gamla Alexandras. Då sa de på tryckeriet, ja men kom tillbaks om det inte funkar. Jag var ju liksom erbjuden att komma, jag fick typ en tjänstledighet där. Den har varit nu i snart 40 år då. Man måste själv, tror jag, våga för att vinna. Och jag tycker det är att fler skulle tordas. För det som sagt var, det finns ju andra jobb att gå tillbaks till då och vara anställd. Du, får jag behålla de här? Ja, du är lite vig. Titta. Ja. Aj, nu knakar jag. När jag var ung, då kunde jag också, jag var så jättevig då. Så jag kunde också.